Uppgift 3. I vilka punkter är f prim x? Ska vi ta A där. F prim x är lika med 0. Det vill säga, den lutar inte sig, så här lutar inte sig, som ni ser där. Så det ska vara B och E. Vad mer? Positiv, alltså B, där då F prim av X är positiv, större än 0. Det vill säga, den här är positiv, den ökar ju, och även där. F. Så nu ska vara A och F. C. Negativ, alltså F' av X är mindre än 0. Den lutar sig mot negativ, alltså den sjunker. De där två. Alltså C och D.